Vi är på Plaza de las Cols i Vilanova i La Geltrú, och det vi har framför oss är, tyvärr får vi lägga till, det sista stora mänskliga tornet som byggs här i staden Vilanova under säsongen 2010. Vi är nu i november, just idag så är det ett fantastiskt väder. Många går runt i t-shirt, ja, det är så som har tröjor också naturligtvis. Men det är väldigt, väldigt varmt för att vara november. Detta är en månad när det blir mer och mer regn och också en hel del vindar här på kusten i Katalonien. Det gör ju att det är betydligt mindre attraktivt att hålla på med sådana här utomhusaktiviteter, och traditionen bjuder därför att man håller paus fram till i princip Sankt Jordi-dagen i april nästkommande år. Det vi har framför oss är Miñón de l'Arboç som bygger 4x7 400 väldigt fint och stabilt. Och det är inte så förvånande, för att deras målsättning när de kom hit idag var att för första gången bygga just denna konstruktion, men med ännu en våning, 4x8 400. Det gick inte, den rasade innan den hann krönas, tyvärr. Men det var ju en ambitiös satsning av ett lag som kommer från en så pass liten stad som just vår lilla grannstad l'Arboç. Vi får säga att det var kul att vi fick sluta den här säsongen med ett lyckat stort kastel, 4x7. Vi följer en omgång med pelare. Sen så är det slut för i år. Vi är i Vilanova i La Geltrú i Panadés i Katalonien 2010.